Ja, hej och välkommen till mattnatt.org. Och vi har tidigare tittat på rödkålsindikatorn som Miranda och jag lekte lite med och provade olika hushållskemikalier, pH-värde och om de var sura, basiska eller så. Och nu tänkte jag visa en fortsättning på det här. Så det som finns i vägen där är en rödkålsindikator, nu lite mer utspädd, men kanske kan se att den är lätt lila i färgen. Och jag har även en del i den här kastrullen. Och det som jag tänkte visa först nu är helt enkelt hur man kan ändra pH genom att få en surare miljö. Genom att tillsätta kolsyra, och kolsyran reagerar med vattnet och bildar kolsyra som vi vet. Och kolsyran är ju sur, och det borde ge ett färgomslag på rödkålsindikatorn. Så tanken är att vi ska tillsätta kolsyra med hjälp av en soda streamer och se vad som händer. Så har jag monterat rödkålsspadet i en sån här avsedd flaska, och vi provar att tillsätta kolsyra genom att spruta i koldioxid i flaskan. Ja, och där har vi ett tydligt färgomslag till ja, lite röd, lila. Och det tyder på att det har blivit surare i flaskan på grund av att koldioxiden omvandlats till kolsyra och senare då ändrar färg på rödkålsindikator. Ja, vi ska fortsätta försöket, och nu tänkte jag tillsätta sån här samarinpulver i ett glas med vanligt vatten. Det är ju en samarintablett som man använder för att ja, motverka sura uppstötningar och annat. Och den innehåller, om jag läser, så innehåller den natriumbikarbonat, kaliumbikarbonat, natriumcitrat, citronsyra, natriumkarbonat, kalium, natriumtartrat och så lite hjälpämnen som inte är aktiva. Men det här är ju en buffert, som man säger på kemiskt språk, och den innehåller då ett salt och en syra. Och tillsammans så gör de så att pH inte förändras, utan det hålls hyfsat stabilt under ja, vanliga förhållanden. Och det hjälper till att stabilisera pH-värdet i magen till exempel. Och det motverkar förändringar av pH-värdet. Så om man tillsätter syra eller bas i rimliga mängder, eller om man späder en lösning, så behålls pH-värdet hyfsat konstant. Så jag har en liten mängd av pH-indikatorn från rödkålet här i kastrullen, och nu verkar det här ha börjat lösa sig. Och jag tänkte att vi tillsätter bufferten i rödkålsindikatorn. Och kolsyresätter det med sodastreamen och ser ifall att vi har ett pH-omslag på samma sätt som tidigare eller inte. Så. Så har jag hällt upp
blandningen i den här flaskan, och vi kan ju konstatera att det redan har skett ett färgomslag här mot det surare hållet, så att vi har den här lila färgen, och det kommer då alltså inte att vi kommer inte att kunna se något ytterligare färgomslag även om vi tillsätter koldioxid och som bildar kolsyra. Så vi får helt enkelt konstatera att den här valet av indikator inte är lämpligt i det här fallet, utan vi hade behövt en indikator där omslaget sker vid annat pH. Så vi får lämna det här försöket så här, och det är ofta så det kan vara när man laborerar eller forskar, att ja, vi får pröva en annan lösning i ett annat videoklipp lite senare kanske.